Tänk på att ha armarna nära kroppen. Använd magen. Och också jobba här. Att nästan att ni tänker att ni ska sätta er ner här. Så alltså armarna nära kroppen. Inte här framme, för då blir det väldigt jobbigt. Nära här. Hur enkelt som helst. Träna upp förstötning. Det kommer göra er starka i lats, bål och rumpa.